Einar Lindberg, som vill ha en av den första åkerna platsen. Efter honom har vi... Kom igen! Kom igen nu, Sven! Fjärde platsen har vi Jan Torsström. Sen har vi lite gott där bak till femte platsen. Så vi kanske är på den här. Ja, du närmar dig. Men Einar Lindberg, en av dem har platsen. Till Svetterberg, tar snart den andra. Då är det Lindberg och Jan Torsström. Jag tog det lugnt hela dagen.